Då är vi här. Varmt välkommen till VD-podden, Mikael. Tack så hjärtligt. Vad fick dig att våga vara den du är? Varför blev du inte den stereotypa professorn? För mig var det väldigt bucketlist-aktigt. Jag växte upp och idoliserade min pappa, som jag inte bodde med och träffade mycket mer sällan än jag hade önskat, för att han hade så fullt upp med sin karriär som chef. Men när han hade fyllt någonstans mellan 50 och 60 hörde han av sig till mig, bjöd ut mig på lunch på stan. Det var första gången vi liksom åt en lunch på stan i hela mitt liv, för att säga att nu har jag jobbat tillräckligt. Jag har tjänat så att jag klarar mig. Jag känner att jag är färdig med allt det där jag måste göra. Så jag behöver städa undan på jobbet. Jag behöver klara av de sista måsterna. Men om 3 månader tänker jag gå i pension. Och då hoppas jag att du har tid och lust att göra saker tillsammans. Och det gjorde mig fantastiskt glad. Och jag började tänka framåt. Göra planer för saker vi skulle göra. Men det tog inte mer än en månad förrän han ringde. Och sa, du, jag vet inte om vi får till det där. För jag har varit så trött på sistone. Så jag till slut kollade upp det där. Och det visade sig att jag har någon ovanlig form av blodcancer. Som de inte vet hur de ska bota. Och som gör att jag nog inte kommer kunna leva så länge till. Det fick mig att tänka att allt det där jag hade tänkt att han och jag skulle göra sen. Och som jag föreställt mig, eller inte ens tagit mig tid att föreställa mig att jag skulle göra och vara sen. Kanske det inte finns tillräckligt mycket sen för att göra det. Så det är bäst att jag gör det nu. Att jag är den jag egentligen är och kan och vill vara. Jag lever mycket i det här. Jag tänker på det eviga. Jag tänker kring mycket AI, digitalisering. Sånt där upptar väldigt mycket. Som ni märker ofta i den här podden, en filosofisk själ. Men Iliaden, finns det något oerhört vackert? Och jag vill läsa den nu, totalt spontanare. Står det så här att the gods, they envy us. They envy us because we are mortal. Because any moment may be our last. Everything is more beautiful because we are doomed. You will never be lovelier than you are now. We will never be here again. Ja. Väldigt träffande. Väldigt fint. För det är så lätt att vara där att, och mycket av det, liksom det digitala, artificiella, att på något sätt skapa ett evigt liv. Men egentligen vill vi skapa något som kanske gör oss till magiska och till exceptionella då. Och så är tankebanan i sin linda just nu hos mig. Ja, men det är jättespännande reflektion. Att det här eviga livet kanske är ett desperat sätt att kompensera för att en inte har gjort eller tillåtit sig att göra sitt eget liv magiskt nog. Om vi gjorde det och verkligen levde det till fullo, så kanske vi inte skulle oroa oss lika mycket över efter livet och att livet inte är långt nog. Om vi inte sköt på allting. Tror du att det ligger i vår själ att hålla på med siffror? Eller varför är vi så besatta av det här? Liksom? Vi är självprogrammerade, bokstavligt talat, att reagera på siffror. Det finns särskilda siffernevroner som gör oss till sifferdjur, därav namnet. Finns inga andra djur som har sådana neuroner i skallen. Finns jätteroliga experiment och studier med katter, apor, papegojor och även plågsamma människoförsök på små spädbarn, där man kan se att det är någonting vi har fundamentalt, rent så evolutionärt med oss, att reagera på magnituder, att kunna skilja mellan stora och mindre mängder
för att vår överlevnad kan vara avgörande där. Är det många fiender som kommer springande mot mig så måste jag vara beredd på det och röra mig därifrån. Ska jag välja mellan den här högen med många kokosnötter eller den med färre kokosnötter? Ska jag alliera mig med den här större gruppen eller med den mindre gruppen? Ska jag akta mig för den här stora apan eller människan som kommer springande mot mig? Är den här lilla farlig eller inte? Så det har vi med oss och gemensamt med andra djur. Och till och med spädbarn reagerar på om man lägger tre bollar framför dem och så sätter man ett skynke emellan och tar bort en boll. Väldigt kul att se hur förvirrade de blir, de här snackars spädbarnen. Men inte långt efter vi är spädbarn, alltså bara när vi blivit något år gamla, så börjar vi lära oss att associera de här storlekarna, mängderna med siffror. Och så programmerar vi oss själva att reagera helt instinktivt. De här primitiva överlevnadsinstinkterna förknippar vi med siffror. Och då med storlekar som är ju långt större än de här som vi behövt genom evolutionen. Större mängder, mindre, stor banan, liten banan. Helt plötsligt så pratar vi tusendelar, hundratusendelar, miljontals och så vidare. Och så blir det jättemärkliga reaktioner i oss som vi egentligen evolutionärt aldrig behövt reagera på. Alltså, människan är ett monster, vilket är lite dystopiskt och lite jobbigt att konstatera. Det känns lite lättare att betänka att vi är i alla fall i gott sällskap, därför att andra djur på planeten, även de som inte har siffernevroner, är också monster. Vi talar till och med om skadedjur som varande insekter, kackerlackor, vägglöss, råttor, gräshoppor för att vara biblisk. Vi pratar om älgar och rådjur som behöver skjutas av. Vargar på Skansen som sköts av alldeles nyligen i Stockholm som många blev upprörda över. Ja, vi kan inte sätta ut dem i verkligheten i det fria, säger man. Alltså, grejen är att alla djur är att betrakta som monster om det blir för många av dem. Precis som vi människor nu blivit för många, kanske för planeten att hantera. I stort sett allt vi människor gör vi mer och mer av tills det uppstår en kris. Och det är först när vi gått för långt som vi fattade vad det innebar att gå för långt. Det är samma resonemang som förs nu kring klimatkrisen. Har vi ännu tid? Det kanske redan är kört därför att vi redan har gått för långt. Och det är först när vi vet säkert att vi gått för långt som förmodligen tillräckligt kommer göra. Samma resonemang kring AI och allt det här också. Har det gått för långt? Nej, förmodligen inte. Och så har vi inte gjort åtgärderna. Men vi kunde se det redan med skärmar och sociala medier som diskuterades för flera år. Har vi nu dragit det här alldeles för långt så att folk inte umgås längre, förlorar empati och så vidare. Ekonomin, samma sak. Har vi dragit det för långt nu? Med belåning, med hävstänger, med låga räntor. Ja, det är först när vi dragit det för långt som det vänder, blir en lågkonjunktur, en kris, i värsta fall en finanskris och så vidare. Naturen drar det för långt. Vi har haft ett första, ett andra, ett tredje, ett fjärde, ett femte utdöende. Det är lite dystopiskt att det ligger liksom i hela naturen att dra det till kriser. Och det är det som är med siffror, för att siffror får oss att vara i hjärnan och inte så mycket i hjärtat, tycker jag. Utan vi är en tänkande, logisk varelse och inte en inkännande, reflekterande på det sättet. Och min terapeut sa det väldigt bra till mig en gång, att jag är ofta i min hjärna men sällan i kroppen. Och där finns närvaron, där finns liksom det du känner in och andas och ser. Och så tänker jag på det stora som du sa. Ja, men ta miljön då. Vi mäter det i liksom koldioxid. Men hur mycket bryr vi oss om naturen på riktigt?
Utan det är liksom en sifferjakt som ska lösas istället för att det är verkligen naturen på något sätt som är sjuk och behöver läkas. Det finns en skillnad där liksom i attityden till den frågan så att säga. Ja, en superbra poäng att siffrorna får oss att känna mindre. Mm. I bästa fall tänka mer, men allt för ofta också tänka mindre. Men det finns ju en risk att siffrorna som du kanske själv helt frivilligt har valt att använda dig av, och om inte du själv har gjort det så har mänskligheten gjort det frivilligt. Tanken från början är god. Så är det. Det finns en risk att den goda tanken som hjälper dig att mäta och följa upp och får dig att göra mer, för det är nästan alltid så att siffrorna får oss att göra mer av saker och ting. För de motiverar oss, de hjälper oss att se framsteg, får oss att ta i lite extra. Vilket ju är toppen i grunden. Men problemet är att det lätt går överstyr där. Så att det vi började med, satte en siffra på för vi tänkte att det skulle få oss att må bättre och bli lite lyckligare, går lätt överstyr så att det blir tvångsmässigt.